Diana, varför berättar du inte för oss hur det blev sams med Kirill? Tjejer, det jag vill berätta för är mina planer för den närmsta framtiden. Först ska vi öppna upp Bunny Beach. Diana, jag tror du försöker distrahera oss nu från det vi vill prata om. Och det andra är att snabbt köpa en ny cool bil. Lyssna, Diana, är det vår vän eller inte? Du sa till oss igår att du skulle bli sams med Kirill. Så har du blivit det? Ja, tjej, jag har blivit sams med Kirill. Och nu är allting jättebra mellan oss. Diana, så varför är du då mitt på dagen redan? Och Kirill har inte kommit hit med choklad till dig. Borde han det? Ja, faktiskt Diana, vi har väntat hela morgonen på att Kirill skulle komma till dig och säga god morgon. Så han har skickat ett meddelande till mig med god morgon. Diana visade, vi tror det inte. Ja, Diana visade meddelandet, vi tror verkligen inte på det. Jag tror Diana bara är rädd för att erkänna för oss att hon inte blivit sams med Kirill och att hon ljuger för oss. Tjejer, skämtar ni med mig? Hej tjejer, Diana, jag tog med ditt favoritgodis. Är ni det tjejer? Jag har blivit sams med honom. Hej Kirill! Ah, de är så söta, de är verkligen gjorda för varandra. Åh, tack, det är så snällt av dig. Det här är verkligen mina favoriter. Var du fått tag i dem? De säljs ingenstans här. För tjejen jag älskar så tar jag en stjärna från himlen. Tack så mycket. Okej, baby, nu är jag träning. Hej då! Så, tjejer. Är det någon av er som fortfarande tvilar på att jag har blivit sams med Kirill? Inte längre. Nej, Anna, tänkte du dela på godiset? Bara en tjej. De är så utsökta. Låt oss dela på det roliga. Jag tar en rosa. Ja, jag tar en vit. Kan jag få den blå? Kan jag få den blå? Ja, okej, tjejer. Och var är hon? Här kommer hon. Hej, så kortfattat, jag läser meddelandet och jag går med på det. Okej, så här har du brevet. Så inte gå via några främlingar nu utan ge det direkt till honom personligen. Ja, såklart. Blondie parfymen. Ja, såklart. Det kommer lukta som Blondie. Och jag är en bomber till Kirilli. Det är min present till honom. Och cash. Faktiskt, pengarna borde bli betalda efter man har gjort jobbet, men... Okej. Nu hoppas du kan handskas med det här. Jag handskas med svårare uppgifter, tjejer. Bella, vad du för affärer med Blondie och Kitty? Morten har blivit vänner. Det är inte ni med att göra, tjejer. Jag tror att Stella är på väg med den verkliga råttan i vår villa. Ja, det håller jag med om. Vad sa ni precis? Så ni har tjuvlyssnat ni hela tiden, eller? Nej, ni har inte hört någonting. Det är bra. Jag gillar inte er, tjejer. Ni beter er som råttor. Vad med ni att säga det? Det är okej. Allting som är dolt kommer komma fram så småningom. Vi kommer få veta allting. Så killar, vill ni vara coola eller? Ja! Då måste ni lyssna på mig. Okej. Okay. Ice, på basketplanen är du ingen knutte. Ta av dig hjälmen. Okej. Okej, jag tror inte att ni kommer lyckas sätta bollen direkt. Så vi börjar springa 20 varv runt omkring. Och sen gör ni 20 armhävningar också. Va? För att vara basketspelare så måste ni ha starka armar och ben. Varför sa han det till just mig? För att vi andra är starka. Ja. Men varför står ni bara där? Spring nu då! Snabbare hörni, ni ska vara starka och coola. Starka och coola. Och Kitty kommer bli kär i mig. Men tjejer, bara föreställ er det här. Vår alldeles egen Bunny Beach. Det är bara så cool. Och kommer vi ha en bar på Bunny Beach igen? Såklart vi kommer. Men den mest utsökta glassen kommer säljas där. Hej tjejer. Hej Modi, vill inte märke till dig. Du är så väldigt tyst. Tjejer, stämmer det? Ska Bunny Beach öppna idag? Ja, det stämmer. Idag ska vi öppna vår alldeles egen strand. Vi bjuder in dig dit. Ja, kom till öppningen. Tack tjej, det kommer jag. Vad ska jag på mig? Är det någonting strandigt eller? Tjejer, jag tror vi har en råtta i vår villa. Vi borde bli av med henne så fort som möjligt nu. Vad säger ni? Vem ska vara den här råttan? Det är säkert någon vi aldrig skulle tro att det var. Det är Stella. Hon har någon typ av affärer igång med Blondie och Kitty. Vi kan inte höra allt vad de sa, men... Men vi såg hur Blondie och Kitty betalade pengar till henne. Tjej, jag tror de som är råttor nu är ni. Nastia, lugna dig nu. Fattar du inte, Blondie och Kitty kommer inte bara kasta pengar runt sig hur som helst för ingenting. Ja, hur som helst. Stella gör bevisligen någonting åt dem. Ja, men okej tjej. Idag är öppningen av våran Bunny Beach. Låt inte det här förstöra vårt humör. Det är bättre att vi går förberedda. Tjej, vi vill bara varna er. Vi är inte alls som Kitty och Blondie. Vi är snälla. Tjej, vad ska man ha på sig? Är det någonting strandigt eller? Kan ha bara en klänning? Bara en klänning! Okej, tjej, toppen. Vi har hört vad ni sa. Ja, det är bra att ni hörde det. Vi vill inte ha några problem här. Coolt. Äntligen kan vi sola här. Jag vill ha på mig min öppna solklänning idag trots allt.
Blondie, Bunny Bee har inte ens öppnat den. Om någon ser oss här så kommer de kasta ut oss. Kitty, solstolarna är här. Parasollerna är här. Det betyder att det är öppet här uppenbarligen. Så nu tänker vi inte på dåliga grejer, utan vi bara solar istället. Okej, att det saknas en servitör här nu. Nice. Nej, jag sa bara en servitör. Jag tror snart kommer det både finnas en bar och en servitör här. Har du basketspelare med dig, du hårda puckar? Jag är så trött. Hörrni, vem har sagt att det ska vara lätt? Stella, vad gör du här? Hon tjuvkikar, eller hur? Ja visst, jag har ingenting bättre för mig. Faktiskt, jag kom hit för Kirill. Wow, Kirill! För mig? Killa, kan ni snälla gå ut härifrån, tack. Jag har någonting jag måste prata med Kirill om. Va? Gå ut? Nej, vänta hörni. Jag har inga hemligheter för grabbarna. Nå, okej då. Så här har du brevet och badbomber till dig. En present? Ja, typ någonting sånt. Det här är inte Dianas parfym. Från vem är det? En present? Från Blondie. Okej, jag fattar. Du kan säga till Blondie att hon inte ska skicka mig några fler presenter. Har inte Blondie chillat eller? Håller hon fortfarande på? Jag vet inte, men jag är inte intresserad. Jag och Diana är sams. Kirill, vill du inte läsa vad det står i brevet i alla fall? Tänk om det står något viktigt där i. Hörru Stella, det är bäst att du drar nu. Vi ska byta om nu. Ja, du vill inte se när killarna byter om. Är du fortfarande här? På grund av dig kommer jag väl lämna tillbaka 50 euro. Grabbar, är det någon som vill bli tillsammans med Blondie eller? Hon håller på att förstöra mitt förhållande. Jag skulle kunna, men jag gillar knopa mer. Jag skulle också kunna, men hon kommer inte bli kär i mig. Jag är kär i Kitty. Jag är avundsjuk på dig, Kirill. Alla tjejer vill ha dig. Okej, hörni, gör er i ordning. Det är Bunny Beachens första dag idag. Tjej, låt oss öppna på en gång. Min sminkväska finns ju där i. Amora solskyddskrämer. Diana, paketet har anlänt. Tjejer, ett problem. Alla mina pengar är borta från min spagris. Vilken twist, vilken början. Det var bara tjuvar som saknas i våran villa. Diana, kanske du bara redan köpt någonting för pengarna och glömt bort det. Nastja, det var alla mina besparingar. Och jag skriver alltid ner allting jag köper. Fattar du inte? Någon har stulit alla mina pengar. Fattar Stena, det här är riktigt dåligt. Men vi kan väl öppna paketet i alla fall. Det finns ju allt vi behöver få sola och min sminkväska. Ja, och Bunny Beach öppnar ju snart. Ja, okej då tjejer. Vi får väl lista ut senare om önskan har tagit mina pengar. Och nu öppnar vi ett paket och så går vi till öppningen för Bunny Beach. Jag är säker att vi kommer hitta tjuven. Ja! Modi, vad gör vi här inne? Det här är Bunnys garderob. Du letar rumpla deras grejer och du skäms inte ens för att göra det inför oss. Här. Jag tar den här tror jag. Tjejer, jag är Bunnys vän och de låter mig ta deras kläder. Bunnys vän? Så, låt oss prova det. Vi kommer välja de bästa outfitsen. Jag hoppas att du inte lurar oss. Jag vill inte åka fast tillsammans med dig. Nå, var är hon någonstans? Varför är hon borta så länge? Antagligen drog samtal med Kirillet på tiden. Hur går det med solbrännan, tjejer? Äntligen! Varför tog det så lång tid för? Dåliga nyheter, tjejer. Kirill har blivit sams med Diana. Vad? Men attans! Men han läste inte ens brevet hade skrivit. Jag är ledsen, men jag kommer inte tillbaka pengarna. Jag gjorde ett utmärkt jobb med det här. Du gjorde ett uruselt jobb, Stella. Blonde, vad ska jag göra nu då? Hur planerar du att komma till Bunny Beach-öppningen med en pojkvän? Jag hade planer på att få upp med Kirill, Kitty. Men nu går vi. Jag måste hitta en ny pojkvän inför kvällen. Vad var med badbomberna? Kan jag behålla dem? Det verkar som att ja, det kan jag. Åh, de luktar så gott. Tjej, vad tycker ni? Ser det vackert ut? Coolt! Bara prova den andra outfiten nu. Ja, fast bunnyna inte dyker upp där. Var inte rädd. Jag är bunnys vän. Jag löser det i sådana fall. Hon har så mycket självförtroende. Ja, det är alldeles mycket. Tjej, vad med den här? Cool? Tja! Ja, den första var bättre. Kom igen nu, nästa. Okej. Okay. Och nu äntligen den allra vackraste av kläderna. Är det bara jag som irriterar den nu? Hon irriterar mig också. Nå, låt oss packa upp paketet. Tjejer? Regel nummer 3. Gå inte in i Bunnys rum. Och det gäller speciellt när vi inte är på rummet ens. Ja, vi kommer inte hit på egen hand. Jag kommer hit med er vän. Med henne. Och vad har med den sista klänningen nu då? Är den inte fantastisk? Det här är galet, Diana. Det där är din klädsel, eller hur? Åh, har du tillåtit henne att låna dina kläder? Maja Nidri i vårat rum. Nej, ingen har bett mig om min tillåtelse att låna ut något. Moody? Tjej, jag är en vän. Och jag behövde en snygg klädsel. Ja, visste det. Han jag. Hela det samtalet får mig bli illamående. Och sen blev vi överraskade över varför saker saknas härifrån. Moody kom aldrig in i våra rum utan tillåtelse. Och vi ger inte bort våra grejer till någon. Ibland byter vi mellan varandra, bunnies alltså. Ta och byt om vännen. Till en gula klänning. Tjej, jag trodde vi var vänner och att era kläder är mina kläder.
Tror inte det längre nu, Moody. Daya och Lauren, dags att gå nu. Manis, vi visste inte. Vi kommer aldrig komma in på ert rum igen. Låt oss packa upp det här paketet nu och sen går vi till Bunny Beach-öppningen. Wow! Så många coola grejer! Anna, vem väntar vi på? Vi väntar på en snygging. Jag tror jag vet vem det är du pratar om. Jag är redo. Vilka ska med till Bunny Beachen? Wow! Så Kirill, låt oss gå. Du kommer den snyggaste där på stranden. Det är bra att de blivit sams med varandra igen. Ja, det är sant. Allihopa, välkomna hit till öppningen av Bunny Beach. Hej. Tjena. Hej på dig. Knoppa, bara titta. Alla är så uppklädda. Och bara titta. Blondie verkar vara ihopparad med Thomas. Hurra! Verkligen hurra. Va? Nej, ingenting. Allihopa, sitt kvar på era platser. För det här kommer nu vara en viktig reklam till äran av Bunny Beach öppnar nu. Jag sitter redan. Thomas kramar mig nu. Va? Jag har alldeles stryk med på armen. Blondie, sluta bete dig som ett fån. Det är alldeles för mycket. Förresten, jag tog med mig barkläder. Wow! Jag hoppas han inte var från Bunnys garderob. Allihopa, jag är så glad att ni kom till öppningen för våran mini Bunny Beach. Diana, grattis. Tack så mycket. Så från och med idag är badsäsongen öppen. Och jag vill också berätta för alla att snart kommer det finnas en bar här. Med utsökta glassar och milkshakes. Och ett till tillkännagivande. Kirill och jag är nu igen ett par. Det är bara bra info så att ingen annan går efter Kirill. Så tjejer, se till att ha på er era vackraste och mest färgglada barkläder. Ja, och killar, ha på era bästa barkort också. Låt oss gå i poolen. Va? Är det dags att visa upp mina coola badbrallor? Leopardshort. Ja, precis som Kittes baddräkt. Nå, Sean, kan du lära mig hur man simmar? Ja, absolut. Jag är riktigt bra på att simma. Bara snälla, simma inte för långt ifrån mig. Jag är väldigt rädd för djupvatten. Så allihopa, Bunny Beach öppet! Varför sitter ni fortfarande kvar? Upp och dansa! Den allra coolaste Bunny Beach. Bunny är den bästa. Så allihopa, glöm inte att gilla videon, prenumerera på kanalen, trippla klockan och vänta in vårt nästa coola avsnitt. Vi ses nästa gång allihopa. Hej då.